I den här uppgiften ska vi plotta punkter i ett koordinatsystem. Och vi har punkterna här, x-värdena och även y-värdena. Vi kommer att arbeta i statistikprogrammet Statistics. Och dit kommer vi genom att gå med piltangenten uppåt, markera Statistics. Vi trycker x för att komma in i programmet. Här arbetar man i listor och vi börjar med att lägga in x-värdena i en lista. Och därefter y-värdena i en annan lista. Vi börjar med att lägga in x i lista 1. Trycker 1 och sen x efter varje inmatning. Ja, och nu vill jag lägga in y-värdena i lista 2. Då går jag bara med piltangenten till höger. Och så lägger jag in 4. Ja, nu har vi lagt in både x och y-värden. Nu vill vi plotta upp punkterna. Då trycker jag på F1 under graf. Och sedan på F6 under set för att bestämma vilka listor vi ska arbeta med och vilken typ av plottning vi ska göra. Ja, då går vi ner ett steg tills det står graph type. Och här ska vi ändra inställningen så att vi får scatter. Då trycker vi F1. Scatter, då kommer den rita upp punkter. Sen går vi ner ett steg och så tittar vi på x-listan och ser vilken lista som står bredvid. Och det står i lista 1 och det stämmer ju. Vi hade ju lagt in våra x-värden i lista 1. Går ner till y och även där står det lista 2. Så den här inställningen stämmer. Ja, nu trycker vi x för att gå vidare. Och här trycker vi F1 för att få punkterna uppplottade i ett koordinatsystem. Och vill vi nu veta punkterna så trycker vi Shift F1 för trace. Och här är då första punkten. Sen kan man bara gå med höger piltangent för att få nästa värde.